skulle det här öppna föreläsningen i rättsskyddsberedningen. Normalt brukar det heta Kympen Sarja. Jag vet inte riktigt om öppen föreläsning är singular eller är det öppna föreläsningar? Det betyder en filanserie. Hur som helst, den här öppna föreläsningen. Erik Eliasson heter jag, representerar Kregen. Våra gäster ikväll behöver kanske ingen presentation, tror jag, särskilt inte i den här, för den här publiken. Men vår första talare är Ebba-Britt Blattström, professor i nordisk litteratur här vid Helsingborg universitet. Och har skrivit om allt ifrån Moa Martinsson fram till då den senaste volymen kom ut i måndags, med titeln Stål i bredd, 70-talets kvinnor, män och litteratur. Jag har ju också varit politiskt aktiv i Sverige i grupp 8 och nu på senare år även bildat ett parti. Jag tänkte på idag så är det ganska enastående. Jag känner faktiskt inte till någon akademiker som har varit med annars och startat ett parti. Någon här inne som har startat ett parti någon gång? Vår andra talare sen kommer vara Merete Massareira, som åtminstone från den svenska horisonten är mest känd för essayistik och kulturkritik, men som även är en skönlitterär författare och tidigare professor i litteratur här. Dagen kommer att tala i 20-30 minuter och sen har vi en avslutande diskussion fram till ungefär 46. Varsågod. Jag vill genast rätta dig genom att säga att det mest fantastiska jag har gjort, och det är på den politiska arenan, måste jag säga, får jag ändå säga det här, för att det står faktiskt inte ens ordentligt inskrivet under årtalet då det skedde på Wikipedia. Och det var att då jag var med och verkligen ändrade hela världspolitiken, det var när vi startade Stödstrumporna, som var ett hemligt nätverk. Och nackdelen med ett hemligt nätverk är naturligtvis att det sen försvinner också. Men det var, vi var i alla fall tre kända ansikten som klev ut, så att säga, och stod för det här hemliga nätverket som var betydligt större. Det var jag, Agneta Stark och Maria Pia Boetius. Och detta skedde 1994. Inför valet så såg vi till att Sverige var det första landet, blev det första landet, men inte det sista i världen, som förverkligade demokratin genom att ta in varannan kvinna i regering och riksdag. Och det lyckades vi med. Så det, annars är det väl så att jag tycker att det mest är med litteratur och med, genom att insistera på kvinnans närvaro i litteraturen och kvinnliga författares, alltså hela tiden vara någon slags renhållningstrupp måste man vara, som ser till att inte kvinnliga författare försvinner ur litteraturhistorien, för vips gör de det. De finns i varje decennium mycket starkt representerade och allt starkare, förstås under 1900-talet, men även under 1800-talet. Hörs det när jag talar så här? Går det bra? Ja. Och 1700-talet, och ja, vi kan ju den svenskspråkiga litterära traditionens början sker ju redan på 1300-talet, och vi får den första stora svenska författaren, och det är ju den heliga Birgitta. Och skulle man räkna, skulle man skriva litteraturhistorien utifrån henne och hennes 600 av dem åtminstone ett 30-tal klart vad vi skulle kalla litterära texter med hennes visioner, hennes uppenbarelser, då skulle vi få en historia som bestod av en urmoder och hennes söner och döttrar. Och det bör man tänka på, att så föds den svenska litterära traditionen.
Ja, så att det där är, kan man ju kalla för politiskt, men det är ju lika politiskt att hålla undan kvinnorna, att undervärdera kvinnors litterära insatser i historien. Det är ju precis lika mycket politiskt. Så egentligen tänkte jag bara säga, egentligen tänkte jag inleda kring den här rubriken. Litteratur och feminism, är det så? Det är inte feminism för litteratur, utan det är litteratur och feminism. Ja, just. Och för mig så är det ju helt enkelt så att det hör samman, förstås då. Feminismen finns i litteraturen bra mycket tidigare än vi brukar tänka. Vi brukar ju tänka att den feministiska litteraturteorin uppstår någon gång i slutet av 60-talet och sen är det 70-talet som för fram den, precis som så mycket annan, skulle jag säga, kvinnlig närvaro i, och vara i samtid och historia. Och det stämmer ju på sätt och vis. Och jag tänkte liksom göra mig själv här lite till något slags, jag är inte den enda i salen, och framförallt kan jag inte säga att jag är, så att säga, exemplifierar den här utvecklingen när jag har min bördade företrädare i rummet, som sen ska förhålla sig till vad jag säger här. Ni förstår att det här är allvar. Och det är den disposition som jag har enats kring. Men det är ju förvisso så. Utan jag kommer att komma tillbaka till det, att det här finns, feminismen finns så att säga i litteraturen hela tiden, från allra första början. Så jag kommer tillbaka till det. Men det var någonting som jag inte förstod när det hela började. Och det hela började 1971, när jag var 18 år. Och började faktiskt läsa filmvetenskap först, men fundera på att sen gå över till litteraturvetenskap. Och detta var att jag hade läst oerhört mycket. Och det enda fördystrande var att det verkade som om de inte läste några kvinnliga författare just. Det var väl 4 vi läste på grundkursen, alltså. Det första året på universitetet så befanns 4 författare vara värdiga att ingå i den kanon som man helt enkelt kolporterade där på Stockholms universitet. Och det var ju lite konstigt, för så pass allmänbeläst var jag att jag visste att det hade funnits fler. Men då var ju tanken fortfarande att de kanske var lägre stående, och så var det här de stora författarna, och av någon olycklig anledning så var de mest män. Så det tog ett tag innan jag förstod vad det här med feminism och litteratur innebär. En så att säga total rehabilitering, en revision, en ny historieuppfattning där man kan se att också att kvinnor och män talar med varandra. De läser varandra i varje epok, så gör de faktiskt. De förhåller sig till varandra. Och därav uppstår väldigt intressant litteratur. Det är så att säga det som är egentligen den stora poängen med litteratur. Och då, men under den tid då jag var ung så handlade det väldigt mycket om att man kan säga att det liksom pågick en kamp mellan litteraturen, som av helt naturliga skäl är sådan att den gestaltar hela paletten av mänskliga erfarenheter. Sen är det svårare i vissa perioder, vissa historiska perioder. När till exempel kvinnor inte får ha ett underliv, så går det ju inte att riktigt gestalta alla erfarenheter. Men å andra sidan kan man säga att inte arbetar männens erfarenheter heller gestaltade. Ja, ni förstår vad jag far efter. Men i övrigt så är litteraturen ett stort och rymligt kollektivt minne för kunskapen om vad det är att vara människa, att ha varit människa och att vara människa idag. Och man kan ändå säga att
Det är oerhört mycket känslor, affekter, tankefigurer och mänskliga konflikter som är konstanta genom hela historien. Det kan man lära sig av litteraturen, och det kanske också är en anledning till att det är svårare att propagera för litteraturläsning idag, därför att varje ny generation ändå vill tro att de är någon ny människotyp. Kanske inte så kul att slå upp den heliga Birgitta då och känna igen sig eller så. Eller det är ett motstånd i alla fall. Det är litteraturen, det är så jag definierar litteratur, skönlitteratur, väldigt brett. Den korrigerar vår kunskap helt enkelt om människan som vi får genom alla andra discipliner, naturvetenskap, medicin och filosofi. Som ju ändå går ut på, det är väldigt viktigt att, nu säger jag något väldigt sådär generaliserande om filosofi, men den uppstår ju faktiskt i ett samhälle där kvinnor, barn och slavar inte får vara med, så att säga, och tänka. Så det är en dröm om renhet och förenklad, en förenklad tänkande och suverän människotyp. Och det är ju en, och det vet vi att filosofin består mest av manliga filosofer, och så har vi numera undantag, så att säga. Så får vi se vad som kan hända med filosofin. Men då får den gå åt litteraturhållet för att, så att säga, tanka in hela det här relationsmänskligheten som filosofin försöker bortse ifrån. Så på något sätt så kom jag in ungefär där det där börjar. Den här kampen plötsligt börjar, och den börjar på en teoretisk nivå. Och det tog som sagt ett tag innan jag förstod att väldigt många av oss som blev litteraturfeminister eller feministiska litteraturforskare, vad ni nu föredrar för term, just kring så att säga efter 68 och framåt. För oss kom det att handla om att via teori återföra kvinnomänniskan, så att säga, i litteraturen och in henne i agendan igen. Och det var inte så lätt, därför att hon fanns ju där och vi visste det, men hon var alltså undervärderad. Och det var fortfarande den här, som jag sa, känslan att hur ska man argumentera? Man måste hela tiden argumentera för att det här var viktiga texter, intressanta texter. Historiska texter som hade gjort hade haft en stor verkan, varit oerhört betydelsefulla, ändrat sin tid och så vidare. Hela den där extra argumentationen som vi också hoppades att de skulle slippa ha i nästa generation. Att vi så att säga gjorde undan det här. Och det här skedde ju i hela västvärlden när man startade Women's Literary Studies exempelvis i USA, en hel jätterörelse, och även på våra håll i Norden. Och jag skulle också gärna vilja tacka här Karin Westmanberg som var den som helt enkelt plockade in mig när hon såg att jag var på väg att dö nästan i det här universitets tänkandet och universitetssystemet. Och hon hade ju startat könsrådsseminariet i Uppsala på 60-talet, och den växte sedan grupp 8, och kan man säga därefter hela den organiserade nya kvinnorörelsen. Men det handlade ju om historia, men allra mest om litteratur på hennes seminarier. Så det var som en liten motståndsficka. Dessa seminarier hade hon i sitt hem på Övre Slottsgatan i Uppsala. Vi satt i hennes soffor, en brokig samling kan jag säga, iförda majonkläder och trasiga jeans, och ibland med bebisar som togs om hand av hennes man i köket, som oavsett årstid matade dem med pepparkaka. Det gjorde att alla hade diarré på vägen hem på tågkupén.
men väldigt viktigt. För man behöver alltså ändå något slags sammanhang. Så att där kom en slags kvinnobekräftande teoretisk våg. Och det var ju förstås Kate Millets Sexualpolitiken som kritiserade en rad prominenta manliga författare och som Norman Mailer till exempel, eller D.H. Lawrence, och alltså gick på sexismen i verken, tittade på kvinnobilden och upphöjde en författare, nämligen Jean Genet, som ju också, och den analysen tycker jag håller fortfarande, är den bästa analysen i boken. Och han har ju alltså en queer-tematik, skulle vi säga idag. Det fanns ju inte då. Så att, här får jag nu också sagt att inom det här fältet, feministisk litteraturteori eller litteraturkritik, vad man vill kalla det, så det är ju ett paraplybegrepp, och även om i vissa perioder någon trend är mer dominerande än någon annan, så finns ju där till exempel det som vi hade, som vi började med, som var en mer sociologisk metod, marxistiskt influerad, som idag finns och lever väl i form av Bourdieus fältbegrepp och hela hans analys, så att den lever och har hälsan. Den biografiska litteraturforskningen var inte så stark, men den är naturligtvis också på väg tillbaka nu som performativ biografism och autofiktion och så vidare. Den psykoanalytiska litteraturforskningen kommer jag så kort att beröra. Och förstås queer, intersektionell, postkolonialistisk, alla de finns i feministiska varianter. Och idéhistorisk, alltså, ja, och så vidare. Så att ni förstår att det är ett stort paraply som vi ändå kan slå upp och säga att det här är feministisk litteraturforskning. Men i alla fall, för en lång historia kort, så det började med Kate Millett, man tittar på. Man kritiserar, det är möjligt att plötsligt för kvinnor att på en intellektuell nivå gå på de här stora manliga författarna och då granska deras kvinnobilder och hur de avbildar relationen mellan könen. Ideologikritik kallade vi den i tiden. Man gick alltså på den här ideologin och visade hur falsk den var. Så kommer nästa våg. Och då handlar det om att, och det är detta mitt under det här 70-talet där man ska säga varje, ja, kvinnomänniskan fanns och var intressant överallt i litteraturen men också utanför. Och så det är en, man börjar skriva litteraturhistoria när man är på väg mot det. Man skriver om man hittar till exempel gemensamma teman. Man börjar leta, finns det en kvinnlig, finns det vissa teman finns som går igen i en litterär tradition, i ett historiskt perspektiv? Ja, det gör det. Finns det en litterär tradition med kvinnliga författare? Och så småningom landar man i Gilbert och Bopa, The Mad Woman in the Attic, var en sån där avgörande bok som visade att kvinnor under 1800-talet, de stora romanförfattarna skrev en fördold historia, hade en fördold historia där man kunde leta efter vreden och kreativiteten. Vreden var någonting som man plötsligt fick lufta på 70-talet också. Mot könsförtrycket. Och det kallar man för att där fanns en palimpsest som man, alltså, man kunde läsa en under. Det var något som var skrivet ovanpå, det var liksom själva handlingen på plotten och vad man gillade. Och under fanns den här frigörelsehistorien. Det var väldigt spännande, det kunde man hålla på med ett tag. Och sen landade det hela i frågan om det fanns ett kvinnligt litterärt språk. Och då hade redan den franska teorin kommit in. Och jag sa ju också att vi hade det här, att vi skulle förhålla oss till. Medan vi höll på där så höll männen på där.
kan man säga. Och omvandlade. De var också inne i den marxistiska litteraturkritiken. Fast de kanske mera stannade där då. Och sen så kom de vidare in i det filosofiska teoretiserande. Jacques Derrida, Maurice Blanchot. Det blev tunnare luftrum kring dem. Syrefattigt kan man säga. Men fortfarande intressant. Vi pluggade dubbelsidigt här hela tiden. Förstås Roland Barthes. Foucault var inte så stor då i de, som säger, i Sverige i alla fall, i litteraturvetarkretsar. Han kom senare. Och Jacques Lacan, som ju var gjorde en variant av Freud, en slags språk. Han inriktade sig på en lingvistisk metod, kan man säga. Den metod som Freud hade sjösatt, talets kur. Och på vårt håll då så kastade vi oss över de tre franska kvinnliga feministerna. Julia Kristeva, Hélène Cixous och Luce Irigaray, som producerade i relation till den väldigt starka Lacan-skolan som fanns i Paris. Och de försökte också återinskriva, alltså alla höll nu på med att försöka återinskriva kvinnan som i teorin och i litteraturen, som om hon inte redan fanns där. Alltså, och det säger jag för min egen del, man vågade inte lita på sina sinnens vittnesbörd när man läste. Det var något fel på de här kvinnorna som redan fanns där, så som litterära figurer och gestalter helt enkelt. Så det... Man återinskrev kvinnan som det kvinnliga, en funktion i texten. Det gjorde man, och det gjorde både Derrida, och det var något fint med det. Det var odefinierbart, det gick utanför alla gränser. Det var inget vardagligt och slabbigt, och hon födde aldrig barn, och det var inga gnatiga morsor där. Liksom. För naturligtvis var de här unga männen på rymmen från sina mammor ungefär, kan man väl tänka sig. Rått uttryck. Jag säger nu så här tillspetsat så att vi kan komma vidare i den här, det här resonemanget. Men eftersom jag fick anledning att reflektera över hur vår bildningsgång gick och hur zigzagigt det gick, fast jag ändå tror att vi lärde oss mycket på vägen, så nämner jag detta. Så nu hade vi återinskrivit, och Julia Kristeva, hon gick så långt så att hon sa att de stora manliga modernisterna, exempelvis Joyce, han begick incest med moderskroppen. För han ändrade ju det modernistiska språket. Kunde man då skildra som att där kommer de här preoidipala, så att säga, rörelserna och gesterna från den här tidiga, ännu inte ordsatta, plågade subjektsmolekylen, så att säga, subjektet på väg. Och det kommer upp i skriften och det förändrar den för alltid. Så förstår ni hur jag menar, att man kastar in gästen här i den här degen och så försöker man liksom få det där, och man vill visa att det behövs gäst. Jag förenklar, men vi låter inte klokt. Vi höll på i åratal. Åratal. Ja. Men på något sätt genom hela den här hela det här pluggandet så kom man ju sen i alla fall fram till att ja visst, naturligtvis kan man tala om semiotiska inflytanden i språket. Men var tog de bort de här tre franska, faktiskt feministerna var inte särskilt inlästa på kvinnliga författare heller. De visste inte riktigt vad som fanns där. Så parallellt och långsamt så växte den här längtan efter förstås ett källmaterial, att dokumentera vad fanns det där då. Så min stora upplevelse i det här avseendet var Nordisk kvinnolitteraturhistoria, som vi startade 1981 som ett väldigt löst nätverk. Och så småningom var det 100 skribenter,
från hela Norden som deltog i det här projektet som gick fram till 1999 och resulterade i 5 ganska rejäla volymer som dokumenterar 825 skrivande kvinnor under 1000 år om man tar med spåren av den muntliga tradition som kvinnor huvudsakligen då föregivet stod för i den isländska sagan och eddadiktningen. Så får man 1000 år, man får 825 författare från mestadels Sverige får jag säga då, men Finland, Danmark, Norge och Island, Färöarna, Grönland, så småningom kommer ju de också på banan, fast i den änden av tiden, medan Sverige, de finns ju inte i början. Och hela den där, detta var ju då att skriva en alldeles ny litteraturhistoria. Helt förutsättningslöst. De allra flesta av de här texterna hade ingen tidigare egentligen brytt sig om. De kanske förekom i en bisats. Jag kan ta ett snabbt exempel. I någon litteraturhandbok att det stod om Sofie von Knorring. Debuterade 1831 eller 2 med kusinerna, stavas också så, kusin, alltså kusinerna, inte någon vinnande titel sådär då, tyckte man väl 1983, men då stod det att hon trodde på äktenskapet och hon var adlig och trodde på äktenskapet, det lät ju så. Det är rota tråkigt. Men hade man fått henne på sin lott så klev man modigt ner i Kungliga bibliotekets plåt. Det heter plåten, för där var de här plåtlådorna med handskrivna små kort. Nedre samlingen, den som aldrig lånades ut och aldrig bedömdes var intressant. Där låg ju helt enkelt hela vårt kvinnolitterära arv nedsänkt. Som en massgrav. Okej. När man lånar de här böckerna, det är 6 titlar, så tror man att det är 6 böcker, men naturligtvis är det såna här dubbeldäckare. Men man måste ju läsa igenom det här i alla fall, och när jag hade henne på min lott, jag läste igenom det här och jag fann naturligtvis en klassiker. I synnerhet en bok, Illusionerna. Det är hennes kortaste, den bara måste ni läsa. Den har också kommit i nyutgåva. Den fullständigt slår omkull uppfattningen att hon skulle vara för äktenskapet. A. All, och man kan säga om kvinnoromanen att i stort sett all passion sker ju utanför äktenskapet. Det kan man ju räkna ut med. Så. Dessutom är det hon som har skrivit den första Torpar, alltså första arbetarromanen i svensk litteratur, svensk språklig litteratur. Så på det viset så fick man, det var grundforskning ni förstår, och sen så försöker jag få det där att röra sig framåt. Så att, vad jag vill säga, för jag måste sammanfatta det, att jag nog, trots att jag är väldigt inläst och väldigt fascinerad och fortfarande använder mig av psykoanalysen som metod, som litterär metod. Det är nog min huvudsakliga, om jag ska gå till det teoretiska. Så är jag väldigt handfast, blev jag genom det här arbetet, en oerhört handfast, traditionell egentligen. Och man tror att det här med feminism gör att folk är vansinnigt radikala och inte går att ha i möblerade rum. Och det stämmer ju inte, förutom att man har en särskild laserstråle i hjärnan som inte går att hejda. Så man kan inte ta hänsyn till slut. Man ser sin linje och man kör den. Så på det sättet stämmer det. Men i övrigt så skulle jag säga att jag är ganska traditionell numera och sedan länge litteraturhistoriker. Därför att det här... så att säga kanon eller motkanon skrivandet, att försöka skapa någon slags kanon, förhålla sig till den här manliga kanon som man alltid gör och måste göra, man måste vara helt enkelt bitextuell och när man sysslar med, också med kvinnors litteratur, det är så att säga halva
poängen med det. Att man är lika inläst på den manliga litterära traditionen. Och det här kan ju skrämma, för det blir oerhört mycket text, men det blir också fantastiskt roligt. Så att på det sättet så är det väldigt handfast, och genom att jag hade den förmånen att jag kom att arbeta som svensk huvudredaktör med det här materialet, och i alla fall tre av de här banden, redigera och förstås då också läsa in en hel del från de andra nordiska länderna och så. För det skulle tillverka små notiser och det var en massa fix, ni förstår, så att det skulle stämma och sådär. Så blev jag ju inte bara nordiskt bildad, utan det var ju också så här att jag började skönja vissa, vad jag sedan kallat för motståndsstrategier. Kvinnliga kvinnors motståndsord i historien skulle man kunna tala om. Och framförallt, och då ska jag bara nämna några av de här som är ganska genomgående. Det är till exempel att det finns en väldigt stark tradition av vad vi skulle kunna kalla för ironi. Och den finns också i tider av censur väldigt stark. Den finns även idag, men den ser annorlunda ut, lite mer gycklande med vad man kan förutsätta, så att säga, både män och kvinnor föreställer sig kring kvinnor, vad kvinnor är, liksom kvinnor, könsrollen kvinnan. Som spelar på det. Vi har massor av, ni vet, ståuppkomiker, feministiska ståuppkomiker och så vidare idag. Men där innan så kunde man inte skratta på det sättet. Män skrattade åt kvinnor. Män hånade kvinnor. De hånades för, och det är en stark rörelse också bland upplysningsfeminister som Hedvig Charlotta Nordenflyg, som ju faktiskt skriver det första feministiska manifestet, till och med före Mary Wollstonecraft kommer ju, som vi annars räknar som den första, så kommer ju några fruntimrets försvar, som redan argumenterar för att om kvinnor inte får någon bildning utan hålls nere, så är det ju klart att de kan te sig löjeväckande för män. Men det är ju bara en sån sak det handlar om. Så att ett feministiskt krav är mer bildning, mer läsning, ska man kunna säga, för kvinnorna. Och det finns för övrigt från allra första början redan hos Helga Birgitta, när hon startar sitt kloster, sin klosterorden, så är ju det första regeln är att kvinnorna där, det är ju för kvinnor, och så är det män som ska serva kvinnorna. För kvinnorna har klausul. Och då är den första ordensregeln att nunnorna ska läsa så mycket de vill. Det är ganska intressant. Det här är 1364. Så att där finns hela tiden den medvetenheten och kopplingen mellan både kvinnor och skrivande och kvinnor och läsande. Så ironi. Det betyder ju helt enkelt att man säger en sak och menar en annan. Så att kvinnor har väldigt ofta skrivit på ett sätt så att det ska gå igenom den manliga censuren, kan man säga. Och sen har de en undertext där de talar till kvinnor. Det kan bli väldigt fiffigt, som ni säger här. Bra. Där hinner jag att fördjupa mig i exempel, men läs till exempel Anna-Maria Lengrens några ord till din kära dotter, ifall jag hade någon, så ser ni det. Och läs sedan tolkningshistoria, så ser ni att männen har fått på den bilden av att kvinnan ska bara tiga still i församlingen, så att säga, och anpassa sig, medan kvinnan har en annan tolkning. Den andra strategin är att kvinnor hela tiden försöker beköna Det är alltså att beköna mannen, kan man säga. Återge mannen hans rätta proportioner. Väldigt vanligt hos kvinnor. Det är också en anledning till, så kan man förstå motståndet mot dem. Alltså inte inte mannen som norm, utan mannen som medmänniska. Mannen som man.
en stor gåva som kvinnliga författare ger till manliga läsare och andra män. Att de också får vara i sitt kön, så att säga. Och ja, det tredje, det är kvinnokroppen, har jag kallat för kvinnokroppens tal. Och det är ju hur detta att hela tiden, det här är ju nästan filosofisk, existensfilosofisk, ska man säga, tryck hos de här kvinnorna att just, som jag sa, i litteratur återinstallera kvinnorna. Och då är det väldigt mycket som kropp, som närvaro, tydlig närvaro. Det kan man också se rakt igenom. Även på den tiden, som jag sa, kvinnor inte fick ha underliv, så kunde man anspela på det, men de fanns där. Och ni vet ju att kropp är ju inte bara sexualitet ens hos kvinnor. Och den fjärde buktalar patriarkatet, alltså man ligger väldigt nära epokens syn på hur kvinnor ska vara och uppföra sig. Vitmanslag, bara vitmanslag. Men man liksom överdriver eller det skevar på olika sätt så att det pyser och det verkar då genom sin motsats. Och med den här medvetenheten så kan man väl säga också, och som jag sa, att det tog så lång tid att komma fram till det. Men sen har jag en väldigt stor fermitet, tycker jag nog, sysslat på det viset med mina insikter och min kunskap och försökt att kasta in gästen i epok efter epok i mina litteraturstudier. Och fortsätter jag med. Det verkar ju i alla fall irritera ganska många och intressera en del. Så då är man ju på rätt väg. Tack för det här. Kära publik, Ebba gav ju här en historisk överblick och jag tänkte då kanske stå för empirin här och göra någonting som kanske kan te sig en smula otippat. Jag ska presentera min senaste bok som heter Själens nattsida om Mary Shelley och hennes Frankenstein. Och låta den gå i diskussion med Ebbas senaste bok som då heter Stå i bredd. Och poängen här är ju nu att det inte var på 70-talet som man för första gången hade århundradets kärlekssagor. Det var inte heller första gången som det fanns par som talade om att stå i bredd. Och det var inte heller första gången som det förekom litterära äktenskapliga dialoger. Själens nattsida är liksom mina tidigare böcker en essä. Mary Shelleys liv får omrama en diskussion om hennes roman. Och vad nu en essä är kan man säkert diskutera. Jag har funderat mycket på det och också skrivit om det något tag. Jag tänker mig det mycket som glada språng från tuva till tuva. Glada språng från association till association. Att man nu inte nödvändigtvis behöver tänka varje tanke till slut så som man måste göra i ett akademiskt arbete. Där man ju förväntas eller måste helt enkelt förutse en kritisk opponents invändningar. I en essä kan man överlåta halvtänkta tankar, alltså helt mer avsiktligt överlåta halvtänkta tankar
åt en som man tror intelligent läsare att göra färdiga eller föra vidare. Och det är då vad jag har gjort också i den här boken. Jag har gjort det förut, det är det jag gör här. Och det är en bok man kan gå in i, tror jag, från ganska många olika håll. Det är en bok som handlar om vad en människa är, vad det mänskliga är. Det är inte så att alla människor är särdeles mänskliga som vi vet. Det är och monster, Mary Shelleys det monster som Mary Shelley låter Frankenstein skapa är liksom andra monster, menar jag, ett redskap, ett verktyg för att problematisera vad det mänskliga är. Genom att resonera kring olika sorters monster kastar vi egentligen ljus över vad det mänskliga är. Och på olika sätt använder jag den här boken för att dra paralleller till idag. Jag menar nämligen att Mary Shelley's Frankenstein är en oerhört aktuell bok. Intressant nog så bedriver hon en vetenskapskritik som väldigt mycket påminner om Georg Henrik von Wrights. Och där har jag faktiskt tänkt att jag något tag ska skriva en essä och utveckla det här resonemanget. Men det som jag tänkte komma in på nu och resonera kring idag, det är det 70-talistiska i den här i Mary Shelleys liv och i hennes roman Frankenstein. Det 70-talistiska, det feministiska och de är tyngdpunkten på förhållandet mellan ideal och verklighet. Mary Shelley var, kan man säga, en barn av den franska revolutionen. Hon föddes 1797 av mycket radikala föräldrar, två filosofer. Hennes far, William Godwin, som är bortglömd idag, jag har frågat filosofer men ingen läser honom uppenbarligen nu. Han var närmast anarkist, han var mot äktenskapet, Gud och det privata ägandet. Mary Shelleys mor, Mary Wollstonecraft, är däremot mycket läst idag. Hon är en av de tidigaste feministiska filosoferna och ett av hennes centrala budskap var att kvinnor borde lära sig att inte göra sig känslomässigt beroende av män. Och här kommer då konflikten mellan, eller skillnaden mellan ideal och verklighet. För Mary Wollstonecraft gjorde sig gång på gång beroende av män. Hon hade åtminstone två riktigt katastrofala kärleksförhållanden innan hon då på något sätt kom i hamn vid mogna år med den drygt 40-åriga William Godwin. Och ingen del av dem trodde på äktenskapet, men när Mary Wollstonecraft blev gravid så gifte de sig nu i varje fall. Och Mary Shelley, den blivande Mary Shelley, då Mary Godwin föddes. Mary Wollstonecraft dog i barnsäng, så hennes dotter Lilla Mary växte upp utan mor men med ett oerhört starkt idealiserande förhållande till sin mor. Och fast besluten att leva lika radikalt som hennes mor hade gjort. Och det lyckades också ganska bra, för hon var bara 16 år gammal när hon träffade den 20-åriga poeten Percy Shelley. En ung adelsman som vid det laget hade dels hunnit försöka spränga sin skola, dels bli relegerad från Oxford för ateism, dels gifta sig och få ett litet barn och redan hade hunnit tröttna på äktenskapet.
Dock hade han hunnit göra sin hustru gravid för andra gången när han förälskade sig i Mary. Han hade för övrigt också ett starkt intresse för naturvetenskap, i synnerhet elektricitet. Han var också intresserad av magi och av att sprida revolutionära idéer. Det som ju är väldigt modernt är att han hade idén att göra Skottland självständigt i förhållande till England. Sina pamfletter spred han med förkärlek med luftballong. Det var inget tvivel om att han då uppfattade Mary Godwin som en trofé. Och hans beundran när han beskrev henne var gränslös. Så här beskrev han henne då i ett brev. Han prisade hennes röst och kroppsspråk, hennes leende, hennes storslagna känsloliv som å ena sidan gjorde henne mild och öm och å andra sidan förmögen till brinnande indignation, ja rent av hat. Han underströk också, och det är tror jag ganska ovanligt för män i vilken tid som helst, att hon var intellektuellt överlägsen honom. 1814, efter 6 veckors bekantskap, rymde de. För att det visade sig att pappa Godwin nu inte sen var så radikal när det gällde hans dotter. Där är också en skillnad mellan ideal och verklighet. De hade verkligen trott att pappan skulle gå med på att de kunde leva i ett fritt förhållande. De rymde då, mitt i natten rymde de, Shelley hade hyrt vagn och de skulle iväg till Frankrike. Det var nog inte bara de två som rymde, för Mary hade en jämnårig styvsyster som Claire, som var lika förälskad i Shelley som hon var. Så de rymde på 3 man hand. Och det här är väl ett av de 70-talistiska spåren, den här tron på den fria kärleken. Shelley var fast övertygad om att hans hustrus ogillande av det här projektet bara berodde på bristande generositet. Och han försäkrar henne om att hon nog kunde räkna med hans vänskap i fortsättningen. Hon kunde till och med få komma och bo tillsammans med honom och Mary och Claire. Det tackade hon då nej till, och efter en tids tålmodig väntan på att han skulle återvända till äktenskapet så tog hon sitt liv. Och det gjorde det då möjligt för Mary och Shelley att gifta sig. Ett par år senare, 1816, hade Mary hunnit inse också kontrasten mellan ideal och verklighet i sitt eget liv. För det första då att hon inte som män kunde leva i transcendensen, utan att hon faktiskt var fångad i en kvinnokropp. Hon hade vid det laget fått 2 barn, det första dog. Men det viktiga hon hade insett var att också radikala kulturmän är precis lika självupptagna som andra äkta män. Och det var sommaren 1816 som hon började skriva sin roman Frankenstein. Och det är helt klart att romanen hade många syften. Men ett syfte var att just precis klä av den radikala mannen och visa dels på hänsynslösheten, självupptagen i stora manliga omnipotenta projekt, och dels också att visa att de stora omnipotenta projekten tenderar att leda till katastrofer. Vetenskapsmannen Frankenstein är mannen som ska skapa en bättre värld genom att skapa en bättre människa. Men han åstadkommer ju då istället död och förödelse.
Och det här är lite intressant, det är med, och det anknyter väl också till vår egen tid, kanske till och med mer än till 1970-talet. För att idag finns ju alla de här så kallade transhumana eller posthumana fantasierna. Föreställningen om att, och det är igen mest unga män som sitter vid sina datorer och sysslar med det här, föreställer sig alltså att de ska kunna ladda upp sitt medvetande på en dator och sen ladda ner det i en annan kropp så småningom. Den här föreställningen om ett evighetslångt liv finns också, även om det nu avviker från huvudspåret i det här resonemanget, vill jag gärna exemplifiera ett sånt här modernt resonemang. Det är en herre vid namn Ray Kurzweil som är chef för Googles avdelning för artificiell intelligens. Han uppfattar människans biologi som mjukvara i en dator som man ska kunna omprogrammera med bioteknologins hjälp eller koppla till artificiell intelligens med hjälp av nanoteknologi. Han är övertygad om att vi om 10 år ska kunna förlänga vår livstid med mer än 1 år per år och därmed i realiteten bara bli yngre. Vi kommer, säger han, i mindre och mindre utsträckning att vara biologiska varelser. I själva verket kommer maskindelen till slut att vara så stark att den biologiska delen skulle kunna försvinna utan att det skulle göra någon skillnad. Det är en dansk journalist som jag citerar här som intervjuar honom. Och den danska, han Ray Kurzweil är nu 60. Den danska journalisten tittar på honom när han gick bort från intervjun och konstaterar att han gick lite stultigt och andades lite tungt. Så den danska journalisten var nu för sin del övertygad om att han inte skulle leva evigt. Men situationen där Mary Shelley började skriva Frankenstein, den konkreta situationen, är också intressant. För det skedde vid Genève-sjön dit Mary och Shelley hade rest tillsammans med Claire, som vid det här laget hade beslutat sig för att hon behövde en egen poet och hade kastat sig i armarna på Lord Byron, som då var känd, som beskrevs i samtiden som mad, bad and dangerous to know. Och snabbt nog var då Claire också gravid, men gift blev hon aldrig. Men där fanns det då vid Genève-sjön Byron, Shelley, Mary och Claire och dessutom nu en livläkare till Byron. De var ju då alla alltså så oerhört unga, de var i 20-årsåldern, nu då fortfarande, Mary 19. Och en kväll berättade de, det åskar utanför, de började berätta spökhistorier. Och då var det någon som sa att ja, men låt oss skriva var sin egen skräckhistoria. Och herrarna tröttnade mycket hastigt på det här, men Mary var då den enda som genomförde projektet. Och det var då det som blev Frankenstein. Och som sagt, jag nämnde redan att hennes syfte säkerligen var att klä av Shelley, eller avslöja eller lyfta fram liksom problemet med den här sortens manliga omnipotens. Men ett annat syfte var naturligtvis att konkurrera med de här männen, konkurrera med Shelley och Byron, och visa att hon var en lika god författare som de var. Och det är också intressant att hon valde ett så stort ämne. Hon var ju samtida med Jane Austen som är en utmärkt författare, men som höll sig till kvinnors liv i salongerna. Hon tacklade största av alla ämnen, människans strävan att skapa liv. Det är ju också viktigt att monster ingalunda är ont. I själva verket är monster en god varelse som ingenting högre vill än att bli älskad
som lär sig mänskligt språk som är oerhört vältaligt, som läser god litteratur, läser mycket bättre litteratur än Frankenstein någonsin läser. Monstre läser Plutarchos och Miltons Paradise Lost och Den unga Werthers lidande. Alltså Mary Shelleys monster har ingenting att göra med de monster man ser på film. Det är en bildningstörstande, men framförallt ömhetstörstande varelse. Och det har egentligen inget annat fel än att det till utseendet är motbjudande. Och eftersom den här varelsen då inte är så vacker som Frankenstein har tänkt sig, överger han det fullständigt. Alltså när han ser det så vänder han det ryggen, tar inget ansvar för det. Och därigenom, alltså genom att bli övergiven av sin skapare och sen så småningom gång på gång konfronteras med människors avsky, så blir då monstret så småningom ont. Jag är övertygad om att Mary själv identifierar sig också med monstret, med varelsen. Shelley beskriver ju henne som stark i hat och stark i kärlek. Det är monstret också. De här starka känslorna som finns hos monster utgör ju då en fullständig kontrast till Frankensteins rationella, kyliga vetenskaplighet, nördighet. Och det är just den här ensidiga, känsloförträngande manliga rationaliteten som Mary Shelley då strävar att göra upp med. Den äktenskapliga dialogen, den kretsar kring Prometheus-gestalten. Frankenstein, romanen Frankenstein har ju också en undertitel. Frankenstein heter den, eller den nya Prometheus. Myten om Prometheus finns ju då i olika tappningar. Den mest kända går ut på att Prometheus stal elden från gudarna. Men det finns också en variant enligt vilken Prometheus skapade människor, och då gjorde han det av lera. Och det är den här senare varianten som har fascinerat Mary Shelley. Och också då Shelley, för några år senare, 1820, skrev Shelley en dikt som heter Prometheus. Och medan då Mary Shelleys roman är en kritik av den här tekniska rationaliteten och visar att mänskligt övermod, manligt övermod då i första hand leder till fördärv, leder till olycka. Och som sagt, hon identifierar sig mycket med monstret. Det är inte monstret som ska skuldbeläggas här, utan det är den skapare som överger sin varelse, gör varelsen till ett övergivet barn. Men däremot så ser då Shelley i hög grad Prometheus som ett ideal. Jag ska bara läsa några. Jag tror att lyder några rader i Anders Österlings svenska översättning, där Shelley tecknar sin väldigt optimistiska bild av en helt ny människa. Masken har fallit, människan står kvar, fri, jämlik, oinskränkt på egna fötter, ej skild av klass och folkstam och nation, löst från all skräck och kult och rang, en konung över sig själv, rättfärdig, ädel, vis. Shelley har alltså kvar den här tanken att alla auktoriteter ska störtas, de världsliga auktoriteterna, de gudomliga auktoriteterna, bara människan får rå sig själv
så blir hon god. Och det trodde Mary Shelley inte. Det som för mig har varit det mest intressanta med Mary Shelleys filosofi, för hon är faktiskt filosof, fast det också har diskuterats, alltså det fanns ju de som menar att egentligen var det Shelley som hade skrivit den här romanen. Andra har insett att det inte var så, men har då menat att Mary som ett kvinnligt passivt kärl bara på något sätt genom någon sorts osmos hade tagit till sig idéer som flöt omkring i samtiden. Men den här tanken, alltså att hon verkligen skulle vara ett skapande intellekt, den var svår att förhålla sig till. Men det som jag egentligen menar att det intressantaste, det är att hon representerar en kvinnlig etik som i motsats då till det här den extrema manliga rationaliteten, den manliga omnipotensen, bygger på måttfullhet. Och intressant nog så låter hon till slut Frankenstein föra fram det här budskapet. Frankenstein har något förstått innan han dör, så han på något sätt förstått varför hans liv har havererat. Han kommer då till insikten om att ingen människa är en ö, och det här är säkert ett av Mary Shelleys mest centrala budskap. Monstret kan inte, varelsen kan inte få ett gott liv därför att den aldrig kommer att ingå i en gemenskap. Frankenstein har däremot frivilligt isolerat sig från sina nära människor och inser till slut att det här var fel, att han var ute på det slutande planet, inte först när han började skapa sin varelse, utan redan i det skedet när han slutade upp med att skriva brev hem till sin gamla pappa och också började försumma sin fästmö. Och Mary Shelley säger då, eller låter Frankenstein säga: en fullkomlig varelse borde alltid bevara ett lugnt och fridfullt sinnelag och aldrig tillåta jämvikten att störas. Och så fortsätter det: jag anser inte kunskapsinhämtande utgöra något undantag från denna regel. Om det ämne man studerar har en tendens att undergräva ömmare känslor och förstöra all smak för vardagens behag, då är det ämnet förvisso orätt, det vill säga det anstår inte människans själ. Och så fortsätter det, och det tycker jag är intressant för att då ges det världshistoriska implikationer. Och det är kanske då att ta i, men så här fortsätter resonemanget: om denna regel alltid följdes, om ingen människa tillät syssla med något som rubbade jämvikten i hennes familjekrets, så skulle Grekland inte ha förslavats, Caesar skulle ha skonat sitt land, Amerika skulle ha upptäckt steg för steg, och kejsardömena i Mexiko och Peru skulle inte ha störtats. Och det där är man ju kanske inte säker på att det stämmer, men det är i varje fall en utopi som på många sätt är mer sympatisk än Frankensteins utopi. Jag menar alltså att den varelse som Frankenstein skapar visserligen inte är en människa naturligtvis, men den är mer mänsklig än Frankenstein är. Om någon är ett monster i den här romanen så är det väl snarare Frankenstein. Riktigt till sist, Mary
Mary Stuarts syster Claire är också värd att komma ihåg. Hon fick ju då barn med Byron. Efter några år tog Byron barnet ifrån henne. Jag tror att barnet var ett år faktiskt bara. Inte för att han ville ha det utan på pin kiv för att klämma åt Claire. Och barnet dog sedan några år gammalt i ett kloster i Italien. Claire var ju då ogift, utskämd och tvingades då för att komma bort från sitt dåliga rykte i England resa till Ryssland som guvernant. Och när Lord Byron dog, då upprullades ju historien om deras förhållande också. Och då blev hon uppsagd från sin guvernanttjänst. Ryktet om Byrons omoraliska liv nådde också Ryssland i det skedet. Och jag ska avsluta här med ett självbiografiskt fragment av Claire som upptäcktes så sent som 1998 och då publicerades för första gången. Det är ett rasande angrepp i första hand på Lord Byron men också på Shelley. Och så här lyder det. Motståndare till äktenskapet hävdar att det är ett instrument för olycka och underkastelse. Att det är en form för despoti som ingjuter falskhet och elakhet och både fysiskt och psykiskt förvandlar sina anhängare till vrak. De här sidorna dokumenterar hur den fria kärleken fungerar så som författaren själv bevittnat den. Det är inte fråga om hörsägen. Skildringen bygger på personer som själva ägnat sig åt att dyrka fri kärlek. Och från deras egen skildring måste läsaren ofrånkomligen dra slutsatsen att den själviskhet, den elakhet och grymhet som utövas av äktenskapets motståndare och det elände som dessa motståndare kommer att stad är långt större än vad som äktenskapet någonsin kan åstadkomma. Så det är också en förtryckt feministisk röst som kommer till tals här. Och det är också ett exempel på korrisionen mellan ideal och verklighet. Tusen tack ska ni ha. Beskrivningen som du också har med i boken som har slagit med att hon beskriver hur Frankenstein vänder sig ifrån sin skapelse liksom gul och lite skraffsäker liksom har en grimas och i avsky vänder sig bort. Det är som en sån där spädbarns alltså reaktion som en mor kan få inför sitt spädbarn. Det kunde, så när det är på väg in i en sån här postpartum. Det kunde man säkert tänka sig, men jag tror nog att det är väldigt viktigt. Hon är alldeles nyförlöst. Ja, men jag tror alltså ändå att alltså jag tror ändå att det centrala här är att jag tänker alltså bara den stora manliga besvikelsen. Att det stora omnipotenta projektet nu inte blev som det var tänkt. Men det håller jag med om. Ja. Jag tycker att den analysen är jättebra. Men sen är det också det här, jag har ett favoritställe till där i romanen som jag, nu vet jag inte om du har det med, men när han försöker förklara att han har mänskliga känslor, att han är en varelse som man måste räkna med. Ja. Så det är så här fullständigt
hjärtskärande, och man hör hela tiden en kvinna som talar, och det där på något sätt kommer tillbaka sen i Jane Eyre, tycker jag. Ja. När Jane Eyre försöker förklara för Rochester att hon faktiskt också är en människa. Alltså det är liksom samma... Det är samma lidelse, och det är mycket, jag tror att det är mycket rimligt alltså att tänka sig att monstret i vår mening är en kvinnlig varelse. Ja, eller åtminstone talar ibland med hennes röst. Ja, men sen förstod, får jag säga, ja, eller det är publiken som ska prata. Vi kan börja så här, så kan vi komma igen med frågan. Men då skulle jag vilja säga att det är väl inte någon otrolig dialog med min 70-talsstudie, för att det passar så jättebra hand i handske, och att vi var ju så otroligt intresserade av vad kvinnor hade skrivit tidigare i historien. Mm. Så att egentligen så är det ju tvärtom, du levererade ju någon slags ytterligare hål på elden som brinner där i 70-talet. Mm. Det var ju de här vi läste. Ja. Jag skulle ha lust att ställa dig en fråga just om 70-talet. Jag tycker det är väldigt intressant att din tanke är att det svenska 70-talet har förseglats, eller att man liksom har velat glömma det. För när det gäller det finlandssvenska 70-talet så är det ju egentligen precis tvärtom. Att det finlandssvenska 70-talet kvarstår, tror jag, i mångas medvetande som en storhetstid. Av många skäl, alltså, att det var ju böcker, Kielman och Pare Tikkanen, det var böcker som lästes av väldigt många. Det gav ju också den finlandssvenska litteraturen ett brett genomslag i Sverige. Och alltså, när jag säger brett så menar jag just också brett i den meningen att de här författarna kunde intervjuas i veckojournalen. Att de verkligen nådde ut på den nivån. Mm, jag förstår. Ja. Jo. Och jag tror att många fortfarande, alltså jag tror många i min generation, att vi egentligen känner en viss nostalgi för den här tiden. När man vid olika middagsbord kunde komma ihop sig, gräla om de här böckerna. Och alla hade läst dem, alltså det fanns liksom, det fanns ett gemensamma samtalsämne. Det är sant, men i litteraturhistorien kom den inte in som den förtjänade perioden, kan man se när man läser finlandssvenska, de här senaste två finlands. Det finns ju hos, det är ju Tuva Korsströms då, från Lekså till Glittscenen. Där kom, där är 70-talet starkt decennium, men i den här Sveriges, när var Finlands svenska litteratur, och även i den här förkortade versionen nu, 1900-tals, som har kommit just, så tycker jag inte att det är, nej, inte som det förtjänar, inte, alltså, det förtjänar. Inte riktigt, men jag kan hålla med dig om att det absolut inte förslöts som en historisk parentes på samma vis som i Sverige och sänktes ner i skammens djuphav, som jag tror att jag använder mig om. Så skedde inte, och det berodde ju förstås på att ni hade andra aktörer, det fanns inte den, ni hade inte den typ av aktörer som plockades fram av äldre omnipotenta kulturmän som ville ha yngre till att sköta den här renhållningen. Mm, det stämmer säkert. Sen tror jag att det fanns en annan orsak, och det var det att man då på 70-talet, man var väldigt glad åt att litteraturen hade blivit representativ. Alltså att hela att svensk Finland tände sig plötsligt större. Nu var det var inte bara alltså borgerliga män, utan det var kvinnor och det var arbetare. Det blev väldigt viktigt att få det hela inmutat. Och en sån här typisk recensionsbörjan i åren var att igen har en bit av den finlandssvenska verkligheten hotats in. Ja. Det
det man får lyfta på nytt. Ja. Ja, ska vi släppa in lite frågor från publiken? Med en annan fråga här. Den här skillnaden mellan det finlandssvenska och det rikssvenska 70-talet och 80-talet. Var det så att det inte kom någon riktig reaktion mot 70-talet i den finlandssvenska litterära scenen? Det kan alltså, man det, säga. Ja, inte på samma vis, men du menar... Ja. Ja, det är din uppfattning också då. Det är ju många som har varit med här. Men du säger att det, så var det inte. Det kom egentligen ingen reaktion, alltså litteraturen rörde sig, och det är också möjligt att 70-talets litteratur då i själva verket var början till det som ju sen präglar 80-talet, mycket den stora romanbomen som börjar då. Mm. Men det kan hända liksom att det var viktigt just det här att på något sätt att man hade liksom mer fått syn på realismens möjligheter också, eller liksom epikberättandets möjligheter. Mm. Det kan väl stämma att 70-talet var just ett sånt där decennium där olika typer av nyrealism användes, och det skedde över pölen så att säga. Och även i Norden i övrigt, får man ju säga. Ja. Det är riktigt. Och jag menar, när det gäller finlandssvensk litteraturhistorieskrivning så var det ju åtminstone ännu i början av 80-talet så att det alltid sades att den finlandssvenska litteraturen har sin styrka i lyriken. Sen blev det ju helt annorlunda. Jag tänkte fråga, för det här är ju liksom väldigt intressant, ska säga, bakgrund för den här, jag menar, det som hände på 70-talet och så vidare framåt. Det är liksom, jag menar, det landskap av litteratur och litteraturvetenskap som Ebba beskriver, liksom, som var gällande rådande, är så oerhört annorlunda. Jag menar, alltså, det vad ni har gjort är liksom verkligen något som har burit frukt. Jag tänker mig att det här, att dagens litteraturvetenskap det är en helt annan verksamhet i viss mån eller vad gäller frågan om feminism. Vad säger du? Jag tänkte precis säga, vad säger du? Alltså, både och skulle jag säga. Alltså jag skulle bara säga en sak helt spontant och lite oreflekterat nu, för det är ju en stor fråga förstås. Men det som ju var väldigt roligt på 70-talet och 80-talet var att eftersom intresset för kvinnolitteratur då var stort överallt, så var det väldigt lätt att komma resande till amerikanska universitet med föredrag om finlandssvenska kvinnliga författare. För det passade in liksom i en nisch som vi var intresserade av. Nu är det säkert mycket svårare att komma resande till USA med ett föredrag om finlandssvensk litteratur. Nå, alltså, vi var ju nyligen i... jag var med SLS, några nämnder, alltså ett gäng ur de här nämnderna, och kolporterade finlandssvensk litteratur i... eller jag gjorde det av de språkvetenskapen förstås, i Frankrike. Det gick alltså ut mig. Ja, jag vet inte. Men så här tror jag. Som svar då på din fråga så skulle jag säga att nej, det viktigaste under den här epoken handlade om att litteraturen fortsatt, oavsett om den var skriven av män eller kvinnor, skulle stå i bredd. Och det gör den inte. Mm. Det är fortfarande möjligt att så att säga gå igenom en grundutbildning. Nu talar vi i Sverige i alla fall. Gå igenom en grundutbildning, doktorera, skriva, alltså starta en karriär,
och bli professor utan att ha öppnat en enda bok av en kvinnlig författare. Och ej heller någon teori som luktar feminism. Det är fullt möjligt. Och då har vi inte kommit dit. Mm-hmm. Och fullt möjligt att stå och uttala sig om litteratur, litteraturhistoria, litteraturteori. Med de här människan, gestaltningen av människan och så vidare. Fullt möjligt, utan att någonsin, alltså, kanske bläddrat lite, ja, vad vet jag, i någon Nobelpristagare sådär och konstaterat att det är kvinnlig och konstaterat att det var inget för mig. Eller någon köpa den till hustrun. Det är fullt möjligt. De har ju inte kommit någon vart. De står ju och undervisar, de handleder, de... Inte sant? Det är inte kommit någon vart. Sådär, det stämmer nog ganska långt i varje fall. Jag hade en fråga där nere. Jag tänkte på den här 70-talsberättelsen som Ebba diskuterade och tänkte på den finska, alltså finskspråkiga offentligheten. Ja. Och det är ju intressant att 70-talet förklarade en systemdöd, så att säga, i början av 80-talet eller slutet av 70-talet redan, men av andra skäl, för att det var av politiska skäl. Ingen stod i bred diskussion, fanns ju på finska. Mm-hmm. Så för den finlandssvenska litteraturen, Finland som kontext, var ju helt oförståelig, och det har jag ju själv skrivit om, då jag gick igenom för att det är helt, liksom, helt uppenbart att det var Merete och det var någon till som kunde kontextualisera den litteraturen, men den finska receptionen var ju helt, alltså förstod sig inte på det här. Så allt det som du beskriver i din bok, det är ju någonting som man började ta fram under 80-talet, så småningom. Jo, det är en viss fördröjning. Absolut, så att det är helt intressant det här. Det gäller nog säkert också för litteraturvetenskap i Finland. Alltså, man behöver inte läsa kvinnliga författare, man behöver inte befatta sig med feministiska teorier. Mm. Men det är liksom annorlunda den här berättelsen att vad fördömandet och glömmandet av 70-talet handlar om. Så det politiska är då? Det är det politiska, och romaner som till exempel Pirkko Saisios, alltså det är ju ett känt exempel, Pirkko Saisios roman Elämännen och livets gång, som var en jättebestsäljare, alltså samtidigt som århundradets kärlekssaga kom ut. Så ingen, alltså den censurerades så tillvida att den liksom lesbiska kärleksstory tonades ner, och den förvandlades som till god arbetarlitteratur. Så hon har ju själv beskrivit det i sina böcker. Så det är intressant liksom det här att den, vilken kontext 70-talet dömdes, men av andra skäl. Men också kanske att det finlandssvenska 70-talet, när det var så kraftfullt här, var att det också var språkpolitiskt. Alltså det finlandssvenska... Finsk-finska utstånd. Jag bodde då i norra Finland då, och jag berättat att min mamma läste allt Märta skrev så genast när det översattes till finska. Så jag tror att det var väldigt växelverkan då. Alltså att den här viss litteratur reste var väldigt känt. Men andra delar av litteraturen som inte översattes och inte gick över språkrösten. Så jag vet inte om det handlar om språk. Nej, men jag tänker nu på kritiknivå, på litteraturhistoria, alltså där. Att man tänker att det är mer degenererat, om det nu till exempel i den här 70-talslitteraturen finns sådana kvinnliga erfarenheter som våldtäkt eller så. Att det då blir en sån där, det kan de hålla på med, men vi är rena och hela och sysslar med arbetare här. Förstår du? Snarare ren oförståelse. Ja, intressant. Ja. Nej, jag tänkte säga att inte var det nu för den förskräckligt förståelse, förutom att om man nu talar om den här, det där mottagandet faktiskt som vi fick på 70-talet. Nu kom det ju ganska ordentligt kring öronen, kan jag nog lugnt säga. Och jag minns nog hur mina små söner, stackarna, fick slåss på skolgården för sin mors ära. Och de sa ju ingenting åt mig på den tiden, vilket ju var helt rörande, för de ville ju inte tala om det. Men det kom sen fram långt senare på tal om ett tv-program, men de kom och sa att ja...
du vet inte hur vi fick slåss på skolgården. Och det var nog alltså, det var kanske faktiskt mest kring den här människan inte våldtas, för den ansågs ju vara så fruktansvärt, alltså oanständig och ryslig. Och jag har många gånger tänkt att om jag hade skrivit den boken på det sättet att den här kvinnan som blev våldtagen inte hade då gått till motattack och försökt visa för den här mannen vad han hade utsatt henne för. Utan om hon hade dött av skam och skuld, tagit livet av sig, så hade den ju blivit helt accepterad. Det var nog alltså det som var det förfärliga, att jag ju gjorde detta, att jag förlöjligade den här mannen. Och det var ju alltså, det var ju det som var oförlåtligt slutligen. Alltså, nu fick man ju till och med ta till våld, men man fick ju inte alltså dra byxorna av honom. Det mest förbjudna. Jo, det var det mest förbjudna. Så att det fanns nog väldigt mycket. Jo, och nu var det ju också alltså just de här recensionerna. Nu kunde de ju vara ganska förskräckliga många gånger faktiskt på 70-talet. Så att det var det ju. Jag har nog en känsla av, nu kommer jag faktiskt inte förstås ihåg det lyckligen alla gånger. Men jag vill nog minnas att det var bara Gustav Vidén i Borgobladet som faktiskt alltså accepterade vad den människan inte våldtas eller någon av mina böcker. Där han faktiskt försökte, man kan ju inte säga att han på något sätt sa att det var bra, men han försökte förstå vad jag hade velat säga. Och det var ju det bra, men Hufvudstadsbladet ju skrev att den här kvinnan, jag förstår inte varför den här kvinnan tjatar om att hon vill bli våldtagen. Och det kan man ju säga är alltså ett litet missförstånd. Så att, ja, det var nog hemskt mycket sådär. Det var nog ganska tufft faktiskt. Många gånger. Men, och räddningen var ju sen då när mina böcker kom ut i Sverige. För det var ju ett helt annat våldtagande. Jag trodde ju inte mina ögon och öron. Jag minns så tydligt en sån här. Jag fick komma då plötsligt i direktsändning till Sveriges TV i Göteborg. Och jag vandrade, det var ju, jag vet inte om det är nu på resten, men så här lång röd matta upp till receptionen. Så här när det kom in genom yttre dörren. Och medan jag nu travade där så kom det en man gående emot mig. Och så sa han, vilken fantastisk bok du har skrivit. Och jag vände mig om att titta, vem går där bakom? Så man skriver en fantastisk bok. Jag kunde ju inte vänta mig att det var jag. Alltså folk faktiskt spottade ju på mig på arbets. Jag jobbade som rektor där. Och en kom ju och slog mig där också. Det är ju ganska tufft att man går och slår rektorn på den institution där man studerar. Så att det var nog ganska tufft på den tiden. Så att det är nog efterrationalisering av det här att 70-talet gick så där väldigt lätt och prydligt på finlandssvenskt håll. Det gjorde det inte alls. Men en annan sak var ju faktiskt att det finska Finland ju sen tog emot mig på ett helt annat sätt. Och det var ganska märkligt faktiskt det som Anu sa här just att jag blev så oerhört tagen när jag fick komma ut till Jyväskylä universitet och tala om, jag tror att det var människan inte våldtas. Och det var en full smockad sal och det var kommit liksom så här, hela den där församlingen och de applåderade och de var liksom alldeles så där helförda på något sätt. Och jag trodde ju mina ögon och mina öron. För att man hade ju nog lite en sån här uppfattning av att just det finlandssvenska etablissemanget på något sätt liksom skulle ha lite större möjligheter att acceptera också kanske oanständigheter och sånt här. Men det var inte alls så, det var tvärtom. Mm. Men var det senare då det här i Jyväskylä? Ja, det var lite senare. För att alltså de här första fixen ju nog ganska förskräckligt kring öronen också. Det var ju på finska också, det var ju inte frågan om annat. Och då var det också så här väldigt personligt, alltså det var ju det att jag var ju alltså fel på alla tänkliga sätt, jag kom från fel miljö och jag pratade fel språk och jag hade liksom allt var fel, så det var tufft. Men lyckligen glömmer man ju detaljerna. Men det visar också, illustrerar en av mina poänger, att under 70-talet skrevs böcker som ändå kunde bli så pass, så här i efterhand kan vi ändå reflektera över om vi alla, att tänka att en bok kunde betyda någonting så oerhört mycket så att folk antingen liksom såg ljuset när de tog i den, eller ryggade tillbaka i avsky. Det här är ju något fantastiskt att litteratur var så livsavgörande. Ja, men det var just det som jag gick inte på. Alltså inte att det var liksom något att det var okomplicerat, att det okomplicerat togs emot. Men just det här att det engagerade och att det också uppfattades
som en samhällsfråga. Ja, det var också väldigt stimulerande. Det var en del liksom, det var en del av det var en del av samhällsdebatten. Det var också en det var ju också i hög grad för finlandssvenskarna en del av identitetsdebatten. Alltså vad är vi egentligen förena? Och lite grann kopplat också till frågan att vad ska finnarna tycka om oss? Vad ska rikssvenskarna tycka om oss när vi skriver den här sortens böcker? Alltså det spelar också in. Mm. Men samtidigt kan man säga då, som just bara ta dem med, alltså det är olika, män kan inte våldta oss. Den gjorde ju av detta fullständigt onämnbara våldtäkt som var något privat och förstås inte bra som folk ägnade sig åt, eller män, man sa inte män, men det var något som hände privat så att säga. Och det blev ett sexualpolitiskt brott. Mm. Denna omformulering skedde ju. Och den enda skönlitteratur som tog tag i det var ju Märtas bok. Sen fanns det ju då, så kom ju Brown Millers Against Our Will. Ja. Och sen kom Maria Pia Boetius mycket lästa intervjuer eller fallstudier, med olika fallstudier, den här som hette Våldtäkt också. Så plötsligt så vände det ju bara så här. Och plötsligt så förstår man att men gud, det här var ju en del av ett terrorkrig mot kvinnorna som männen förde med det här yttersta hatet. Det var ju fullständigt från ena veckan till den andra, förstår ni, så kunde man tala om det på sin mun. Och det där, och likadant en annan utskälld bok där jag brukar, kjolen åker upp och ner, säga vad man vill om Kerstin Thorvall, men på latsidan ligger hon inne där. Och hela den recensionen är ju ett karaktärsmord som är alltså till och med värre nog, skulle jag säga där. Och det var alltså det mest förbjudna på 1976, samtidigt som Jack av Ulf Lundell kom. Där finns fler samlag och fler saftiga detaljer. Men liksom, vad gjorde den? Jo, den gav kvinnor över 50 rätten att ha, okej, lite mer lagom, men dock sexuella behov. Det fanns inte. Det var liksom, fanns inte på kartan. Apropå underlivet som plötsligt vandrade iväg där. Ja. Så att det fanns några där böcker som gjorde tiden. Att det är inte bara tiden som gör böcker, utan en del böcker gör sin tid. Men en sak, det var speciellt. Jag tänkte bara säga att en sak som också var ganska märklig, eller vad ska säga, minnesvärd kanske i det här sammanhanget, det var ju det att min man Henrik kom ju alltså ut med Brändövägen. Brändövägen 8, 1975, alltså samma år som Män kan inte våldtas kom ut. Och den var ju också alltså alldeles förfärligt illa sedd i många kretsar i svensk Finland. Medan den ju uppskattades alltså väldigt mycket både på finska och i Sverige. Men jag tror att det handlar om, det här vet jag inte, det är en teori, men jag tror att det kanske handlar lite om det här att man ville ju inte att finlandssvenskarna skulle så här bespottas inför ögonen på den finska allmänheten och i Sverige. Att det var så här förskräckligt galet och tokigt och misslyckat och på allt sätt oacceptabelt. Att det var något som man ville inte att det där skulle talas om offentligt. Jag tror att det var en viktig bit där i det där sammanhanget. Det var väl lite det alltså också att Brändövägen öppna, alltså att man var rädd för att den passade in i en stereotyp, ja, exakt, bild av den dekadenta finlandssvenska som fanns på finska och som också och fanns i Sverige. Precis, det var just det. Du har alldeles rätt, du sätter ord på det som jag inte hittade. Jag tror att Johan Brede citerar Per Westbergs artikel som är sådan att man borde hänga honom i tårna i något hörn här på Senatstorget. Ja, men den är helt förfärlig också, just utifrån den där stereotypen. Alltså. Att där kom det som en bekräftelse, så visst fanns det en sån bild. Liksom. Jag tror att här är andra som har bett om det också. Ja, egentligen borde vi kanske avrunda, men vi kan ta en avslutande fråga. Du hade en fråga. Ja, egentligen var det ingen fråga, det var bara en. Men det passar liksom sällsynt illa nu, för att vi har kommit så långt från Frankenstein och hans monster kanske i diskussionen. Så. Nej, men varsågod. Nej, jag bara, jag, jag,
jag slås bara den här tanken på det här, den fördolda kvinnan gömd i mönstret som en intressant sak. Absolut. Att det där, jag ville bara kanske spinna vidare lite på det här, att hon har valt ändå att göra mönstret könsmässigt till en man. Men där finns då den här gömda kvinnan i mannen. Att vad skulle ha hänt? Det var naturligtvis säkert också att boken skulle tas på allvar och att Byron och Shelley skulle ta den på allvar på ett annat sätt. Och det var en man och monster. Jag menar, skulle Frankenstein ha skapat en kvinna, då skulle det ha blivit en direkt feministisk roman. Men jag vet inte. Jag tycker det där är ett väldigt intressant spår. Och det är också intressant att Mary Shelley och hennes monster är aktuella idag. Nu har jag inte läst Lena Anderssons senaste roman. Men där är det uppenbarligen så att huvudpersonen konstaterar att hon i svåra lägen då gärna läser en biografi över Mary Shelley. Och läsa Frankenstein och biografi över Mary Shelley. I Siri Hustvedts Blazing World förekommer Frankenstein också. Så det ligger mycket i tiden, det här nu. Och det är intressant att när Frankenstein för övrigt ska skapa en kvinna åt honom så avstår han ju från att slutföra det, för man kan ju, vet ju inte hur, om hon heller kommer att, så att säga, om hon kommer att kunna lida, om nu inte Frankenstein lider. Om inte monstret lider Frankenstein, så kanske inte kvinnan lider monster. Nej, just det. Man kan inte lita på kvinnliga monster heller. Och dessutom, vi har sett monstret är väldigt aktuellt. För idag när vi hade en gästföreläsare på nordisk litteratur, John Helthaler från Syddansk universitet, som har forskat kring och uppfunnit det här begreppet performativ biografism. Så hur var det han sa, Kristina? Var det han sa att Karl Ove Knausgård hade släppt loss en Frankenstein? Som nu, alltså det är som en Frankenstein, hela min kamp. Som ju är väldigt 70-talsrealistisk, förstår ni? Det är ju så intressant. Så att det blev ju som att det kopplar faktiskt ihop våra föredrag här. För att det var så. Det är Frankenstein som, han kan inte kontrollera det här. Han menade ju monstret, men han sa som Frankenstein. Han menade monstret. Ja, alltså Knausgård har släppt loss en Knausgård som han inte längre kan kontrollera. Ja, just det. Och den går omkring nu och skapar en massa idéer om vem den här Karl Ove Knausgård är. Ja, och så vidare. Så det är ytterst, man använder den där bilden på många sätt. Ska vi ta en sista fråga? Ska vi ta en sista? Lars? Ja, det kanske är en ganska tillställd fråga det här. Kärle med flera på det här temat, liksom, på vilken mån litteraturvetenskapen återverkar på den litteratur som kommer att skrivas. Det är en stor fråga. Och det är klart att den återverkar, men vi vet inte om de böckerna kommer att leva vidare. Det är mitt svar. Att naturligtvis gör det. Vi ser till exempel en massa intressanta som vi tycker nu är intressanta queerromaner, eller till exempel en som var nominerad, Lyra Någonting, ja, just det. Som är, alltså att man försöker skriva så att säga om queerpersoner. Och det kanske blir en klassiker, det vet vi inte. Men det är helt klart, så att säga, ändå styrt av att det finns en annan, också teoretisk, liksom en teoribildning kring det, så att säga, progressiva i det, men också en annan samhällssyn på saken och så vidare. Det kan bli klassiskt, men vi vet inte. Men det är klart att teori hela tiden styrs. Jag måste få för min del avsluta här med en anekdot om Brändövägen 8. Sista året jag läste den med studenter på nordisk litteratur, så frågade jag, så vi diskuterade då det här att den på 70-talet var så upprörande, och jag berättade om reaktionerna på den här avslutande scenen och hur det här med att aska i urnan
blev ett stående uttryck när, när Henrik då sitter med faderns urna i taxi och lyfter, tänder en cigarett och lyfter, på, lyfter urnans vock och askar i urnan. Och då frågade jag studenterna om de fann den här romanen chockerande. Ja, de var väldigt upprörda. Men det som de då var upprörda över var att de inte kunde förstå att det kunde ha funnits en tid när man fick röka i taxi. Vi tackar.